بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش. Så att Quraysh kunde förbli enade och trygga. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Enade och trygga vad gäller såväl deras vinter som deras sommarfärder. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Därför ska de tillbe Herren till denna helgedom. الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Som har gett dem föda när hungersnöden hotade och trygghet när fruktan hade fått makt över deras sinnen.